Jag tänkte vi skulle ta och installera databasserver på vår virtuella maskin. Vi har ju en virtuell maskin, en virtuell Debian-dator som i dagsläget kör Apache och POP, och det är helt oviktigt för det här. Vi ska nu installera databasservern MariaDB på vår apparat, så vi tar väl och sätter igång med det. Jag hoppar till min virtuella maskin och skriver helt enkelt apt install MariaDB, och det är server som jag vill ha. MariaDB-server vet jag att det heter. Om jag inte hade vetat det, då hade jag kunnat skriva apt cache search MariaDB exempelvis, för något sånt där heter den. Och så kan jag läsa i den här listan och så se att det finns ett paket som heter MariaDB-server. Och det ligger ganska långt upp i listan här. MariaDB-server är den som jag vill helt enkelt installera på den här. Tar och rensar skärven och skriver apt install MariaDB-server och enter. Apt är ju en pakethanterare som är smart. Den kommer att se vad det är för någonting som jag vill installera, se vad paketen som jag vill installera har för beroenden, vilka andra programvaror som den helt enkelt kräver att de ska vara installerade. I mitt fall så ser vi att för att kunna installera MariaDB-server så behöver jag installera alla de här paketen extra som hanterar diverse saker som är som grundfunktionalitet för att just MariaDB ska fungera. Jag har inget att välja på, så jag trycker på Enter för att svara yes på frågan om jag vill installera de här paketen eller inte. Jag kan längst ner i skärmen se en liten progressbar för hur lång tid det tar att ladda hem och installera det här. Observera nu att inget program som jag installerar på min virtuella maskin behöver jag hämta någon CD-skiva för. Det finns inga programvaror på något USB-minne eller någon server jag måste ladda ner något program ifrån. Allting finns tillgängligt via apt. Advanced Package Tool är ett fantastiskt system att kunna hämta hem programvaror på. Allting finns helt enkelt på nätet. Jag har nu installerat MariaDB på min dator, och det första man ska göra efter man har installerat det MariaDB är att köra ett kommando MariaDB Secure Installation. Det finns nämligen en del saker i en standard installation av MariaDB som inte kanske är det säkraste. Så vi skriver MySQL Secure Installation. Som vi ser här så finns det, trots att databasservern heter MariaDB, så finns det jättemånga kommandon som heter MySQL någonting. Har ju kommit fram till att MariaDB och MySQL är helt utbytbara med varandra. MariaDB är den fria forken av MySQL. Den är exakt likadan som MySQL. Det är två likadana produkter. Det är ett annat namn bara när den skeppas ut till exempelvis Debian, som är väldigt noga med hur licensvillkoren ser ut. Jag skriver MySQL Secure Installation och trycker på Enter. Den säger lite frågor här. Att köra skript på den här är livsfarligt, så läs igenom varje steg noggrant. Skriv in lösenordet som just nu gäller för root. Om jag trycker på Enter. Jajamensan. Jag hade redan ett rootkonto på den här maskinen, så jag behöver inte sätta något annat lösenord på den. Nästa fråga: vill jag byta till att autentisera mig via Unix-socketar? Vi behöver inte gå in på vad det är för någonting det är. Jag vet att det är bra, så jag trycker på Enter och svarar yes på den frågan. Som vi ser så står det här i
i rutan Y-NY är med stor bokstav. Det betyder att det är det som är förvalt. Jag trycker på yes. Du har redan ett skyddat rotkonto så du kan vara säker när du svarar en på den här frågan. Jag vill inte byta lösenord på mitt rotkonto. Vill jag ta bort anonyma användare på den här? Ja, det finns en anonym användare i normalfallet och den vill jag inte ha, så jag vill ta bort den där. Trycker på enter. Vill jag tillåta folk från remote att logga in på den här eller inte? Svaret på den frågan är definitivt inte. Så disallow root login remotely. Alltså nej, jag vill inte att root ska kunna logga in via en remote-tjänst. Så jag tycker yes på den här frågan för att disallowa det där. Vill jag ta bort testdatabasen och access till testdatabasen? Jajamensan, den vill jag ta bort. Jag trycker enter. Vill jag ladda om privilegietabellen just nu? För det jag har gjort nu är att jag har ändrat lite rättigheter för saker och ting. Och jag vill forsa en reload av vilka saker som är okej att accessa. Så jag trycker yes även på den där. Det jag har gjort är helt enkelt att jag har tryckt yes på alla frågor. Eller ja, rättare sagt, jag har tryckt förvalt alternativ på alla frågor. Så nu har vi faktiskt en databasserver installerad. För att prata med min databas så kan vi säga MySQL för att helt enkelt kommunicera med den. Jag skriver MySQL och trycker på enter. Välkommen till MySQL. Jag kan skriva kommandon här om jag vill. Vad finns det för databaser? Jag skriver show databases semikolon och trycker på enter. Då ser jag att det finns tre databaser. En databas som heter Information Scheme. En som heter MySQL. Och en som heter Performance Scheme. Så de där tre databaserna finns installerade när jag startade igång det hela. Jag kan i den här nu skapa tabeller, skapa databaser, skapa användare och göra allting som man förväntar sig av att kunna göra i en databas. Allting är naturligtvis textbaserat eftersom vi inte har något sätt att kommunicera med MariaDB via något annat sätt än just databas. Jag är nöjd med vad jag har gjort här. Jag vill inte göra någonting. Jag skulle kunna säga create database och skapa databaser och så vidare. Jag vill inte göra något så jag skriver exit för att helt enkelt avsluta det där. Så nu har vi installerat databas på den här datorn. Vi har nu en fullt fungerande databasserver på maskinen. Jag skulle dessutom vilja påstå att det här är en säker databas i och med att vi har kört skriptet MySQL Secure Installation som kanske inte gör allting än perfekt, men den tar definitivt bort de absolut vanligaste sätten att komma in på en databasserver. Jag känner mig nöjd. Hej!